Wonderland här i Overwatch. Jag har precis startat spelet. Uppdateringen kom ut för 20 minuter sedan. Det tog ett tag att komma in. Det är så många som vill komma in så det blir en liten kö. Först och främst så ska vi titta på skinsen som finns här. Och sen ska jag faktiskt vara dum nog och köpa lådor. Ifall jag tycker att det... Vad skojar, alltså vad skämt. Alltså jag, klart, jag ska ha skins. Kolla, Ana, har hon fått något nytt? Jag tyckte jag såg någonting i menyn. Snow Owl. Hon är alltså en ugglig. Kolla på knälskyddet och så klorna där. Det är så fint. Var det på den här då? Öga. Okej, Bastion, har du något? Avalanche. Nej, vad är det här? Vad är det för någonting? Det är en liten uggla. Han har en mössa. Diva då? Hon har ingen ny. Genji! Har jag sett något läckt, men den stämde inte. Den läckan var inte riktig. Han så. Han vet jag har ett nytt. Cyber... Nej, inte den. Här. Casual. Precis! Det var det här de snackade om. Jag tror att det var Adrians video jag kollade på. Och det här är liksom fansen som nästan har bestämt det. De har nästan gått... De har bestämt det kan man säga. Att han skulle ha det här. För det här skinnet kommer från... En av serierna som finns. Om ni inte vet det så finns det Overwatch-serier. Alltså tecknade serier. Och då står han i ett skyltfönster och tittar på någonting. Han ser ut så här, han har den fina kragen och... fint. Junkies då? Jag ska inte säga något till Kim. Hon kommer älska det här skinnet. Roadhog! Icefish? Nej, alltså vad snygga han är. Alltså de är så, förlåt. De är så påhittiga med skinsen. Kolla på den där grejen här, hans ansikte. Och så fiskar bak. Kolla vad de skakar. Och jag som har börjat spela en hel del Roadhog. Men det skulle bli så kul om jag fick den. Soldier. Oh yes. Alpine 76. Sombra då. Rime. What? Det här var totalt oväntat. Det här är någonting som jag skulle kunna tänka mig på Symmetra till exempel. Men fan, den var sweet. Då har vi tittat på skinsen. Jag har en gammal lootbox. Och en vinter lootbox här. Och ni bara väntar ett tag. Tada! Okej, jag har köpt 50 lådor. En råkade öppna sig för interfacet fastnade. Och sen klickade jag på escape. Och då bara... Men jag fick bara massa sprays. Så det är lugnt. Jag fick Anas typ voiceline och spray och ja, någonting till Pharah också. Victory och spray. Okej, vi kör nu. Vi ska öppna loopboxes. Jag tror jag ska öppna den vanliga först. För att se vad det är i den här. Säkert, är det segt som fan? Ja, okej. Ja, det var inget speciellt där. Nu ska vi öppna den riktiga godispåsen. Så 50 stycken loopbox. En guld redan. Jag fick alltså Soldier. Den är jag faktiskt glad över. För jag började spela en hel del Soldier på senare tid också. Soldier, Roadhog och Tracer av någon konstig anledning. Jag vet inte, jag tycker hon är jätterolig att köra med. Det är segt att öppna lådor just nu. Är det för att det är så många som håller på och den måste hålla på och skicka information fram och tillbaka kanske? Kom igen nu, Junkrat. Kom igen nu, Junkrat. Jag vet att du finns där någonstans. Fyrtio lådor kvar. Guld! Oh, yes! Måste köra mer Sombra. Guld igen! Ah, en gammal Orisa. Okej. Okay. Där fick jag den, ja, precis. Den fick jag som sagt aldrig förra året. Och är glad att jag fick den nu. Jättefint spikig Pharah. Men vad är det här? Det var en jättecool ikon. Okej. Okay. Ge mig något bra. Guld! Oh, titta här nu. David Bowie skinnet. I like. Ah, pengar, okej. Okay. Men ändå, nu har jag 3400 så nu har jag råd att köpa ett superduper skin.
En guld! Ah, det var förra årets Junkrat. Eller det var ingen såhär vinterskin, men ändå ett coolt skin. Eller, alltså jag gillar inte det här. Det är väldigt speciellt, men jag tycker inte om dem här. Jag tycker de är lite äckliga faktiskt. Vi har en emote med han. Ah! Den var förra året. I like! Merry Christmas! Den hade jag ju, tror jag inte. Den här ska jag ta där. Då har jag Happy Halloween och så Merry Christmas! Nice! Guld. Ah, okej. Okay. Gammalt guldskin. Guld! Ah, där kom den. Jag spelade inte så jättemycket Hanzo, men jag ville verkligen ha den här. Den ses, jag tycker om att den, precis som det står här, casual, att den, han har liksom vardagskläder på sig. 16 lådor kvar! Tiden går fort, man är kul, men det var inget speciellt här. Underbart, underbart! Jag vill ta den där! Guld! Åh, fan också. Guld! Ah, fan också! Yes! Där satt den! Den här har jag verkligen velat haft. Snowman. Ja! Den är så att folk som har också. Och den snömannen står kvar sen, så man kan gå till sönder den. Okej! Lite otur faktiskt, den här omgången. Men, skam den som ger sig. Vad spelar jag mest som här egentligen? Där jag inte fått någonting. Jag spelar väldigt mycket Roadhog. Så därför var jag glad att han hade fått ett skin. Den här. Men! Jag vet ju att jag hellre skulle vilja ha den här. Dels för att den matchar bra med Soldier. Alltså den är så jävla annorlunda. Han måste verkligen vara helt tvärtom alla andra. Så den här kommer jag köpa nu. Equip! Hoppas ni har haft kul när vi tittar på det här. Och jag hoppas att ni tittar in imorgon igen. Då händer något helt annat. Så hej då!